Alla som talar svenska låter inte likadant och i olika delar av Sverige talas olika dialekter. Man brukar dela in dem i 6 svenska dialektområden. Sydsvenska mål, Götamål, Sveamål, Gotländska mål, Norrländska mål och Östsvenska mål. Och nu ska vi ta en närmare titt på Gotland där det talas en mycket särpräglad dialekt. Och det är inte så konstigt eftersom det faktiskt härstammar från ett annat fornspråk än andra svenska dialekter. Vad händer egentligen med språket på en avgränsad ö? När vi talar om dialekten på Gotland så är det bra att skilja på gutamål å ena sidan och gotländska å andra sidan. Hej, jag heter Hanna och det här är gutamål. Och så här låter gotländska. Gutamål är en äldre språkform som härstammar från forngutniska, medan de flesta dialekter på Sveriges fastland härstammar från fornöstnordiskan. Dessutom har Gotland tillhört både Danmark och Tyskland innan det blev svenskt, och därför har gutamålet influenser från både danska och tyska. Själva är du tidlauser. Glå gamle rauk. Mänsklighet jagar och jagar. Mänsklighet är fiberschauk. Idag finns det en del talare av gutamålet kvar, men de flesta på Gotland idag talar någon form av gotländska. Hej och välkomna till Bäst i test, programmet där vi ständigt utmanar våra deltagare att tänka rätt och riktigt och fort. Gotländskan är inte egentligen bara en dialekt, utan en grupp dialekter som låter lite olika varann. Men de har det gemensamt att de har en del lån från gutamålet. Nu ska vi få hjälp av Hanna för att höra hur det låter. Och Hanna, hon talar både gutamål och gotländska, så vi kan få exempel på båda delarna. Ett av de språkdrag som utmärker både gutamål och gotländska är att så många vokaler diftongeras. Och en diftong är ett ljud som börjar som ett ljud och slutar som ett annat. Så standardsvenskans söt uttalas söt. Som alltså börjar som ett ö och slutar som ett y. Så om vi till exempel tar ordet lök så låter det så här på gotländska. Lök. Och så här låter det på gutamål. Lauk. En del ord är inte så superstor skillnad mellan gutamål och gotländska. Till exempel fönster som heter så här på gotländska. Fönster. Och så här på gutamål. Finster. En del andra ord är det däremot stor skillnad på. Så till exempel dimma låter väldigt olika. Så Hanna, om du vill säga det är dimma idag på gotländska. Det är dimma idag. Och på gutamål. Det är toko idag. Forskning om öspråk från hela världen ger prov på en hel del intressanta fenomen som tål att jämföras med situationen på Gotland. Island till exempel, som har ett stort avstånd till andra länder och språk, har ett väldigt stabilt språk som förändras mycket långsamt. Nu ligger ju inte Gotland alls så avgränsat från övriga Sverige som Island gör till exempel. Men det borde ändå med sitt isolerade läge ha haft förutsättningar att bevara en så ålderdomlig språkform. Morbinis gam hans, de är lairo på bajni. Oljugnis hade gat ner i akan, så det var ju inte mer än rejt atan. När spitalen kom hem fick han dövel och skån i grejni av jonto som ännu har vad han har raudrivare i flajni. Förstår du vad han säger? Jo, men jag kan inte prata. Men jag förstår vad han säger. Nej, inte så mycket. Kan ju nästan ingenting. Men om man nu faktiskt har haft ett annat språk på Gotland, alltså gutamål, varför är det inte fler som talar gutamål idag? Exakt hur det går till, det vet vi faktiskt inte. Men vi vet att gutamålet är ganska litet idag och att allt färre också talar gotländska. Så vi har alltså samma tendens som på många andra platser i Sverige, att allt fler talar mindre dialekt. Barnen påverkas mycket av dels mycket turister som kommer hit på somrarna som de umgås med. Och sen ser de ju mycket tv och så. Så att språket förändras ju. I början av avsnittet så ställde vi frågan vad som händer med språket på en avgränsad ö. Ja, eftersom Gotland ligger så isolerat så har dialekten kunnat utvecklas på ett speciellt sätt. Idag finns det fortfarande talare av gutamål, men de flesta på Gotland talar gotländska.
Och både gutamålet och gotländskan utjämnas mot standardsvenska.